men fan vad kul. Yo, yo, yo! My people, välkomna till en video. Vi befinner oss i Norge. Vi har tagit oss hela vägen till Hemsedal. Kompanjonerna har jag där. Kråkan, Anton, Alex från Trosa. Hela vägen. Det är ett riktigt bra crew i år. Den här gången kommer det hända ett och annat, eller vad säger vi? Vi ska äga backen. Vi ska fucking äga backen. Vi ska fucking all in hela helgen. Alltså förra året så var vi i Alperna i Österrike, Sankt Anton. Det är jävligt kul. Men jag menar, vi bilade typ så här 20 timmar dit. Kommer fram. Snön är värdelös. Och det var 90% svenskar i hela skidorten. Vilket är... Ja, alltså, det är så kul. Vi har varit i året typ så här, varit typ 3-4 år i rad eller det. Vi bara, men vi drar till någon annan skidort i något annat land så vi liksom slipper svenskarna. Jag gillar ju liksom, det är inget fel på svenska så, men jag menar liksom det kan vara kul att ofta skia och du vet hålla på med fan vet jag tyskar och, ja, ladda lite. Och norskar och allt möjligt. Men så kommer man till de här skidorterna och ser svenskarna där ändå. Du vet, man har åkt till Österrike så här 20 timmar då med där. Vi vet inte riktigt vad som sker i den här videon. Det är lite allt möjligt. Det kommer vara stök och krök. Det är en 18 plus video. Det är en 18 plus video. Ja. Så är man inte 18, då får man ju blunda. Hålla för ögonen. Jag funderar fan på om man ska kickstarta redan med en... Med en king. Med en king. Med en king, kom här. En till dig. Oj, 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 nu glömde jag ju såklart. Vi vill ju inte skaka galler här i Sverige. Så vi måste ju säga att det här är reklam för 25 plus. Och det här är en alkoholdryck. Som jag är med i, som finns på Systembolaget överallt i hela Sverige. Vi har precis sålt 1 miljon burkar, vilket är helt jävla sinnessjukt. Vi skålar för det va? Skepp och hoj, och sätter vi igång den här jävla skitsemestern. Mm. Ah. Du sänkte hela. Vi är här liksom på en av de bästa veckorna på året. Men vart fan är alla? Alex, kan inte du blöda näsblod i den här videon igen? Jag gjorde det igår. Alltså jag har inte blött näsblod på 2-3 månader. Så fort vi kommer upp och ska åka skidor så bara rinner det kallt. Ja, Åre-videon, det är det mest uppspelade i videon är när du blödde näsblod på toan. Men det där var stört. Det var det mest intressanta som hände i Åre-videon för 2 år sedan. Jaha. Vi är här då. Jag vågar inte ta med den. Nej, det är så jävla kallt. Det är så sjukt ut. Det här ser riktigt jävla sjukt ut. Vi måste ta reda på vart afterskin är. Det finns en afterski här som ska typ vara en av de bästa i hela världen. Och dit ska vi då. Det är lite vårt mål. Så nu är det liksom varma upp. Kunna hitta lite i backen här vart allt ligger. Det är ganska stort här då. Är det inte större än så här? Alltså det här, om man ska göra det här, det är inte huge. Men det är jävligt nice. Det är nice. Alla oskädda. Var det bra? Hon tar sig bra va? Ja, det hände ingenting med henne. Ja, jag märkte det. Men du... Jag flög ut. Okej, vi befinner oss vid Racing Arena. Jag har gjort en sån där race en gång tidigare med en ett skidproffs. Han är sponsor av Nokko också, så jag körde mot han i Åre. Så jag tänker att jag ska köra nu igen, men jag kör själv. Let's fucking go då! Noll sekunder. Va? Noll sekunder. Ja, det är rekord idag alltså. Vi är inne och käkar precis. En pizza, lite pommes och grejer. Kameran dog för den var så jävla kall. Batteriet och allting. Och Alex skvätte i snö på kameran. Och den snön blev is. Och det var liksom is och snö överallt. Jag fick höra nu att det inte är så bra afterski på torsdagen tydligen. Men vi gör det bra, eller hur? Ja, jag vet inte. Ja, vi hoppas det. Vi gör det bra. Flyger. Flyger. Här ska tydligen vara den bästa av skinen då. Det är så jävla bra drag alltså. Vad fan har vi kommit till? Det är helt sjukt. Jag hade velat veta hur typ året ser ut nu. Gör det lite istället. Ja. Ska vi dra lite istället? Gör det istället. Nej men vad fan. Jaha. Vad vill vi göra? Går rykte om någon
Holvin, Halvin, jag vet inte vad. Någon sån här afterski som ska dra igång 15.30. Klockan är 14.30, men jag tänker att vi drar dit nu och kika lite. Premiär, smyg, bara kika lite. Den här är grym, alltså. Jag har hela outfiten på mig. Ante stoppa bråken. Alltså det är så jävla nice att man kan åka hela vägen ner till hotellet. Oh. Så jävla nice. Och vi har ju liksom ett spa på vårt hotell som ingår i själva boendet. Så det måste man ju utnyttja till maximala procenten. Vad säger vi? Jag ska dit, dricka öl och drinkar och shots. Lägger i poolen och bara klappar på kaggen och grejer. Ja, det blir nice. Torsdag är tydligen onsdag och torsdag de sämsta dagarna på veckan. Lugnaste dagarna. Exakt, lugnaste dagarna. Så idag händer ingenting. Afterskin, vi var på en afterski-ish. Satt där och det var liksom otroligt dött. Imorgon blir det bättre idag. Lördag skulle vara helt insane. Ja. Nu tänkte vi åka hem lördag. Men vi ska försöka förlänga resan. Ja. För vi vill ju fan ha något drag. Vi kommer inte hit för att åka skidor med barnfamiljer liksom. No offense, men du förstår. Vart går hänger man idag? När det kommer till som afterski och grejer. Jaha, ja. Nej, då är det... Det är inte idag, eller? Jo. Vart då? Visstua, Holvin. Vi var på ski. Det var dött där. Ja, då är det väl Holvin kanske. Det varierar lite. Ja, det är så. Det är så live musik på Holvin. Okej då. Okej. Men jag har sett stav på Europa klockan 6. Okej då. Okej. Ha det bra. Nu kommer vi hit till rummet här. Skulle vi boka den spa-grejen. Nu sa de att det var fullbokat. Fast bara två platser kvar. Och vi fyra. Och dessutom så kostar det 300 cookies per, inte cookies då. Jag tror inte att det är någon som kommer att klämma på oss där, om man ska vara helt ärlig. Så vad betalar vi för? Vad menar du då? Alltså massage liksom. Spa, massage och kinkrum liksom. Ja, alltså vi fick inte, jag kollade ut i poolen igår. Det var två pers där. Den var stor liksom. Men hur som helst. Vi måste köra spin the wheel om vilka av oss som ska få spa ens. Så ligger det till. Alla är med på reglerna. Ja, det var skönt. Den det landar på, den får spa liksom. Okej. Alla är med på reglerna. Ja, okej. Okay. Jag kommer trycka här nu. Ja, tre klick. Jag vet inte om jag är redo. Tre stycken. Nej, det går bara att trycka en gång. Okej. Okay. Tre, två, ett. Okej, okay. Spännande. Då removar vi det. Ja. Så. Vem ska få spara med det? Vem ska få spara med det? Blir det... Vet du vad? Yes! Vad sjukt! Tjena, det är bra. Det är bra. Boys. Vi ses sen. Det är 5 timmar kvar. Det är riktigt. Det är riktigt. Okej. Jag har sovit. Ja. Alltså nej, det var det längst sån här på. Nej, inte längst, men det var... Tycker jag det är slut. Va? Man har sovit djupt också, känner jag. Nej, alltså det känns som att jag har sovit en natt liksom. Ja, jävlar. Så jag lägger till, min och Dats spa-tid har redan börjat. Och nu måste, om vi ska ha valuta för pengarna så borde jag använda hela spa-tiden. Den är typ 4 timmar lång, det orkar dock inte jag. Nej. Nej, nu ska vi beställa något gott, något trevligt. Jag tror många drar hit med sina liksom partners och gurigullar. Ja, det tror jag absolut. Ja. Det kan man också se här om man kollar ut över folkhavet. Yes. Yes. With Roman salad, lemon and butters. Ah, trevligt. Thank you. Ja hörni, det här såg ju smaskigt. Får man testa en slang? Ja, en sån här testar man. Mm. Ja, ska vi bara ge ett litet förvarning till er som är i... Tänkte åka till Norge. Kolla min tallrik här nu. Det vi ser framför oss här, det här pastan, det är 400 svenska riksdaler. Det är det vi bevittnar framför. Men, gott var det. Det ska man ha. Ja, vad gott. Loggar in. 175 kronor. Ja, men det kan nog vara värt. Jag och Dad ska ha spa nu. Vi ska in där och klampa in och kolla lite vad det går för. Får ju dock inte filma med den här kameran inne. Så ska vi kika.
Ladda magasinen då. Åh nej, den måste ner. Wakey, wakey. Okej, vem tror du öppnar då? Nej, han får skicka upp det här. Nej, det är okej nu. Nej. God morgon! God morgon. Vakna, klocka! Ni fick till och med sovmorgon av oss. Ja, det är fan sovmorgon, Kingen. God morgon. Du sa att du ska bli ett fucking kalas King Kong idag, eller hur? Ska det bli kalas idag? Ja, men jag har lovat det. Det är en annan pratat om. Vad ska det bli då? Forsad. Skål för... Det ska bli forsad. Redig jävla fylla alltså. Ja, det kommer bli en helt otrolig dag. Jag kan säga att den här kråkan har snarkat som en jävla A-traktor med straight pipe hela natten. Vad är en årlig skidvideo utan mitt fucking näsblod alltså? Det här är helt sjukt. Jag har inte blödde näsblod på typ 2 månader. Så fort vi åker upp och ska åka skidor så kommer det igång. Oj. Sjukt. Att tjäna 1 miljon kronor i månaden är så fruktansvärt enkelt. Så fruktansvärt enkelt. Det är därför jag kan sitta här och äta en hotellfrukost utan att det bränner i plånboken. Det är jag. Vill jag se Anton köra breakdance på toppen med Jon Olsson. Du sa att du skulle göra Åre för något år sedan, men det hände aldrig. Nej. Idag ska det fan vara afterski på riktigt. För det var det inte igår. Idag har vi promille. Ja. Igår var det snack om att bli full och King Kong. Det hände ingen, fan det vart ingenting. Idag ska det vara så jävla kul. Det ska vara kul på alla sätt och vis. Skålar vi på det. Skålar vi på det. Alltså det här är så jävla så här konferens. Gibb med jobbet. Så här AV, eller hur? Att ta en bärs. Ja, en sån. Ja. Åh, herregud. En fyra. Samuel vann den här dock. Jag vann ju den här kingen. Och du har en 4 bara. Men jag tror inte att det är så där kingen. Jo. Ja, jag tappade bort min högra handske. Så jag fick 10 av dem med sig extra i väskan. Tacka fan för det. Jag har inte varit spårlöst försvunna senaste... timmen. Vi har jagat er på snävkartan. Men nu ska vi till parken och hoppa lite. Jag skiter i, jag kommer köra då alltså. Ja, det är bra. Det är bra hopp, vi ska få se. Ja, du är med. Ja, jag är med. Nu får du fan köra lite. Fan, jag är handledsskydd. Handledsskydd. Jag går jätte... Vi är törstiga. Vi har lite olika alternativ här. Forsen har vi nämnt tidigare. Jägen har säkert också varit i bild tidigare. Det här är ju en jävla god kombo om du frågar mig. Ja. Det här är skidor, verkligen. Ja. Till dig, koningen. Okej, okay, Fredde lärde mig faktiskt en grej. Om ni vill dricka sprit utan att det ska vara jobbigt. Okej, okay, andas in. All luftiga, så här. Det är en guide how to drink. 25 plus. Nej, det funkar inte. Jo. Så att ni andas in allt. Ja, där är jag. Bra, Theo! Det blir lite goa och roliga. Det är det. Vi vill bli roliga. För vi är svenska. Nej. Vi är så jävla tråkiga när vi är nyktra. Ja, det är det som är grejen. För er som inte känner oss på riktigt nu. Är vi nyktra? Vi pratar inte. Vi pratar inte, vi är knappt tysta, vi är bara... Vi sitter för oss själva, vi är ett par osäkra boys. Verkligen liksom behind the camera. Så här, resan är inte klar än, men hittills,
lite så här förvånad. För när vi kom till Norge, vi bara, hotellet så fucking nice. Du vet, mysig stad, över det bara, mysig by, allt är bara fucking nice. Och sen bara märker vi att det här fjället, skidbackarna är, alltså Åre är typ dubbelt så stort. Och det man får... ser här i backen. Ja, nej alltså, det är helt sjukt. Och sen snackar vi med folk här och norskar och grejer, och de bara, nej men alltså, ingen gillar det här. Alla åker till Sverige och åker skidor, eller typ Alperna. Och jag bara, aha, vad har vi fått höra för skit liksom? Men, det de ska ha bra här, det är afterski. Och det har de faktiskt inte i, alltså de har ingen bra afterski i Åre, ska jag bara ärlig säga. Men om afterskin är bra, då är det typ det de har. De har bra hotell och bra afterski här. Backarna hittills, sorry, men det är fan, det är inte mycket de har att erbjuda. Det går snabbt att åka ner. Ja, nej men det är verkligen så. Det är lite bättre än hamna i backen liksom. Nej, jag skojar. Vi kanske inte blir som de tidigare åren, men vi gör det bästa situationen. Så skepp oj, nu fucking flyger vi. King Kong. Say hello to Sweden! Hello! Nu är det ett hål här, och det här har jag sett på Nelk Boys. Så gör man så här, nu ser vi luft. Han får din skruvmejsel, Theo. Sätter munnen som att du ska kyssa en ren. Den där är inte tomt. Tar du till där, Kinga? Nej. Tjena! Samuel, jag lägger inte skruvmejseln. Varsågod, kungen. Om vi ska få någon jävla... om vi ska ha det kul på det här jävla afterski-stället. Afterski. Lite afterski. Så. Nu vill jag ha en riktigt bra motherfucker. Åh, ser du det här? Vilket jävla hål! Och så kysser man den som att man kysser sin morsa. Jävlar. Det bara flög ju. Oj. Du drack upp en tredjedel. Allting flög ut på den här toppen. Vad fan. Allting bara flög ut härifrån. Fy fan. Ja, det var bäst idag. Vamos a la playa! Kolla Anton i backen. Åh, herregud vad segarna. Jävlar, är det race. Okej, vi börjar. Jag börjar. Vad får det då? 2 minuter. Nej, fucking drag it. Aj, yeah. Vad gör jag nu? Jag behöver dricka för fan. Jag behöver någon jävla alkohol. Hur mår vi? Mår vi bra? Ja, men det gör vi. Vi mår bra. Ja, det var jävla bra. Vad fint. Tack så mycket!
Vi ska vidare till en annan avskrivning. Häng med! Nu lämnar vi! Så vi har ju skämt ut oss där nere nu, så nu måste vi därifrån och aldrig mer komma tillbaka. Så hit ska vi nu! Nu kör vi 2.0! Middag. Det är så jävla dyrt på hotellet så vi vill inte käka det. Så nu vill vi på en Coop här. Att tjäna en miljon kronor. En miljon kronor. I en månad. Det är så fruktansvärt enkelt! Nej. Det är billigare än Sverige. Ja, det är faktiskt billigare. Eller? Köp tre pack va? Nej, jag tror fan det är billigare än Sverige. Och en vanilj. Du, vanilj. Släng i sånt paket. För er som inte hänger med i tråden här så ska vi då på afterski snart igen faktiskt. Eller vi ska på, det blir afterski slash klubb. Och den här klubben ska vara typ en av de bästa i världen säger de på afterski. Och allt möjligt, det ska vara crazy bananas. Och efter klubben så är ju alla ställen stängda. Alltså alla typer av restauranger, bensinmackar, allting är stängt. Det går inte att käka någonting. Så vi måste rusta upp lite nu inför ikväll. Ja, men King, hur fan tänkte du att vi skulle värma den där? Kan gå in till köket på hotellet och kringa lite. Hur kan man inte ha mat på ett hotell efter klockan så här 22? Alltså det är fan reet. Fan faktiskt. Ibland gick jag på lunchrestaurang. Jag gick och köpte en halloumi och gick och käkade bara så. Jo, det är, jag älskar halloumi alltså. Ej, vad stor den var. Varför ser du ut så här för? Den är stor. Sitta lite där kakor. Nej. Bara äckliga grejer. Alltså bara äckliga grejer i min korg. Jag är inte så här vanlig bara så att ni vet. Fan vad kifflar. Okej. Okay. Boys, nu är du afterskin! Varför är du så jävla dött här? Alltså nu börjar jag fan få lite panik här. Vi hade ett sista hopp. Och det var om att klubben ikväll kommer vara fucking banger. Och det är det som får den här videon att bara bli rolig. Vi kommer hit och det är knäpptyst. Det är helt dött ut. Vi träffar några här uppe och de sa att det var helt okej. Nej, det är ingen. Nej, kolla här. Det är tänt. Men är det här natt? Det är ett hus för fan. Eller vad är jag... Nej, det här är. Det här är. Du är ser stor bla bla bla. Nej, men vad fan? Nej. Det här ska vara igång i 10 timmar. Åk inte till alltså fan, Norge. Vi rekommenderar fan Norge. Vi rekommenderar inte det här så. Vart kommer man in till det här stället? Bara gå ner på sidan. Tack så jättemycket. Tack. Ha det bra dig. Hjälp! Nej, det är helt ont där inne. Mannen. Shout out. Task ut om en på Instagram. Ja. Jag ska säga, jag älskar alla vi människor, oavsett kön, älskar vi sex. Klumpesnuss. Han slog mig på ballen. Vi kommer röra oss härifrån. Så här är det. Alla som har hört en hemsk dag, det är så jävla nice. Jag är besviken. Nej, jag skojar inte. Hallå, ni kan hålla er till Sverige och vara på bättre nivå. Ja, men det är sant. Åre är bättre. Sluta hypa Norge. Helt ärligt. Sluta hypa Norge. Låt oss vara, eller? Norge är värdelöst. Norge är värdelöst. Vi kan köpa hela Norge om vi vill. Vi kan köpa hela.
about cigarettes? Det är jättegott. It's very bad for health in Sweden. Hey, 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 this is her cigarette. Yeah, yeah. Ja, vad är det som händer här då? Vad kostar ett paket cig här i Norge? Gissa det. Vad kostar det i Sverige? Ingen. 72. Ja, men då kostar det väl 150 här. Är det så? 170 spänn. Nej! Oh my god! What the fuck? Ja, oh shit. Antingen har man ut och så blir man fucking rånad. Eller så är det bra tillfälle att sluta röka cigaretter. För cigaretter är fan inget bra, ska du veta. Jag ska vara riktigt ärlig nu. Så jävla trött på norska alltså. Jag tror att det här har god potential när det är riktigt bra dag. Nej, men alltså, jag tror hela orten här har bra potential. Men det är bara, vad fan är alla med? Ja, det är helt dött. Alltså lyssna nu, det är Bengt som hänger här. Ja. Nej, det är Bengt och Klara på förskolan. Ja, bra. Det finns ingen mittemellan. Ja, vi är hem och käka chips. Chips och kolla på Planet Earth. Okay, ja, det gör vi. Ja, 100%. Fan vad kul. Ja, men det blir bra. Ja, ja. Hej då hörni. Vi sitter här nu och planerar lite vad vi ska göra. Alternativet är så här. Vi åker förbi Oslo på vägen hem. Stannar i Oslo. Snackar precis med Marcus Dubois. Han ska till Karlstad och sladda med rallybilar på isen. Och det lät jävligt kul, men vi hinner inte dit idag. Så det blir så fall imorgon. Eller så drar vi till Sälen. Och åker typ, nej skidor kommer inte vinna åka där idag. Men typ afterski. Och träffa lite svenskar och bara ha det fucking här. Helt ärligt, hinner vi ta en afterski? Hur som helst, vi planerar lite vad vi ska göra. Vi vet inte vad vi ska göra. Vi känner bara, återigen, fan vad det har floppat. Folk har hypat upp Hemsedal. Sen har vi snackat med folk här och de säger bara, men alltså Hemsedal var bra för 10-15 år sedan. Det har gått ner sig. Det är barnfamiljer här och pensionärer. Det är typ otroligt lite ungdomar. Och de ungdomarna som är här, det är danskar och svenskar. Och folk är liksom, förstår mig rätt, men väldigt tråkiga. Folk är inte på bra humör. De vill inte prata med oss. Nej, men ingen vill ha kul typ. Det känns inte som det brukar vara. Sen kanske så här, förväntningarna har väl varit här uppe. För det har alltid varit så jävla kul och bra alla andra år. Så man har ju gått in med inställningen på att det ska vara fucking banger. Så det känns ju skittråkigt. Men så här, vi har inte haft tråkigt. Det är bara att vi har inte haft så kul som vi trodde vi skulle ha. Det har inte varit kul för er. Det är väl det typ. Nej, men lite vi så. Har ändå haft kul. Vi har kul. Ja. Vi har suttit i liftarna liksom. Med så här random folk. Och så här, och snackat med dem. Ingen vill prata med oss. Vi får inte ens svar tillbaka. Jag bara, fan har hänt? Ja, hur som helst. Vi avslutar inte här. Någonting mer kul hittar vi på. Vad fan det blir, jag vet inte. Vi får väl stanna i Charlottenberg och gå in på Argensor och köpa en fisk eller någonting. Eller en skäggagam typ. Geckoödla eller en hamster typ. Jag vet inte, någonting får vi göra. Hörrni, vi är på väg in till Edvard Munch-museet som ska ligga här i Oslo. Jag tänkte kolla på skriet, du vet, kända tavlan. Kan ju komma upp en bild på den här. Se hur den ser ut. Den ska då finnas här. Det finns ju flera olika exemplar av skriet, men ett av dem ska finnas här. Jag vet inte om det är the famous one. Vi går in här. Inte än, vi tar det sen. Vi går in där sen, vi går in där sen. Ja, alltså... Konungen. Konungen. Den här är sjuk. Vad sålde den här för? 800 miljoner tror jag. 800 miljoner för den här kronan. Ja, det låter ändå rimligt. Ja, det är fan sinnessjukt alltså. Ja, den är häftig. Den är häftig. Ja, den är fan vad kul. Vart förvarar de här? Jag tänkte att vi gick från att vara i Hemsedal och åka skidor, dricka Jäger och bara King Kong och bara wow! Fattar det i kontrasten? Folk måste ju tro att vi är konstiga i huvudet. Men vi är lite re, det är vi. Hejsan! Ska du ha en mugg eller? Edvard Munch-mugg. Jag köper ju alltid en kaffekopp när jag kommer till ett nytt land.
och vi är i nytt land nu. Så jag måste köpa en kaffekopp. Helst vill jag ha en Norge brand. Ah, men titta här. Fan, den här är trevlig. Få med en sked också. Ja, det blir den här koppen. Så blir det, skeppoj. Ja, gott folk. Nu är vi hemma igen i Stockholm. Vi har en jävla trevlig utsikt här. Solnedgångar och så vidare. Jag tänkte bara berätta lite snabbt announcement här. Om att just nu så är den här fleecen live. Den finns att köpa på classified.se. Det har varit ett jäkla snack om den här. Ett långt tag nu. Om när den släpps, vart den släpps. Och det finns en länk i beskrivningen. Annars känner ni länkar på skärmen just nu. Och den är väldigt, väldigt limiterad i, vad säger man, lagor. Tröjan, fleecen eller nästan jackan om vi kallar det, är ganska limiterad eller väldigt limiterad. Det finns ungefär 100 stycken. Och as we speak, som den här videon släpps nu 10.00, idag 15.00 på söndagen. Vad blir för datum då? Det blir ju då 25 februari så släpps fleecen. Men till alla er som har signat upp er på hemsidan så kommer ni få en halvtimme innan på er att gå in och shoppa lite. För det släpps andra grejer förutom fleecen också. Ni kommer få ett lösenord mejlat till er, till er mejl om ni har signat upp er på hemsidan. Så ni kan skriva innan ni går in på hemsidan. Så har du inte signat upp dig på classified.se, gå in på hemsidan, gör det. Det går sjukt fort och det är helt gratis och kostar ingenting och så vidare och så vidare. Då kommer ni få access till sidan 14.30 och kan handla i alla andra. Kvalitetmässigt, jag tror inte den här kan bli bättre. Den är otroligt, otroligt bra. Jobbat på den här otroligt länge. Jäkligt nöjd, jäkligt snygg. Så här ser den ut. Ni såg den lite i videon, men den som vi hade när vi var i Hemsedal, det var en sample. Det här är originalet, den riktiga classified.se. Länk i beskrivningen. Tack så fan för att ni kollade på den här videon och jag vill återigen be om ursäkt om det inte blev som de tidigare åren när vi har åkt skidor och så vidare. Vem vet, vi kanske drar iväg snart igen och kör en till skidsemester och gör en part 2 nu i år. Om ni vill det, skriv och skriv vilken skidort vi borde dra till. Ingenting omöjligt, jag är på det mesta faktiskt. Så tack och hej, leva på dig, vi hörs och vi ses, hej!